Hej på er, Rickard här och välkomna till min kanal. Nu så håller jag på att snickra lite, för det tycker jag är jättekul. Och det jag håller på att snickra ihop, det är en liten lackbox kombinerat torkrum. Så att när man lackar någonting så kan det ligga kvar och sen torkar man det på samma plats. Det ska jag bygga. Och den ska då vara lite mobil, så den ska stå på hjul, så att jag kan flytta runt den så den inte står i vägen, eller flytta den dit jag vill ha den när jag ska använda den. Och har ni aldrig provat en sån här sänksåg så kan jag definitivt rekommendera det. För det är helt suveränt. Det går så mycket fortare. Innan jag hade den så använde jag en vanlig cirkelsåg. Och då använde jag en linjal som jag spände fast med skruvtvingar. Eller såna här snabbtvingar. Det fungerar lika bra, men det tar mycket längre tid. Ja, det var ju dumt. Nu hamnar den skadan mitt där jag ska sätta hjulet. Nu ska ni få ett riktigt bra tips av mig. Är det så att ni har en massa skruvar och muttrar och brickor och sånt hemma som ligger i lådor och ni inte vet vad ni ska göra av det, så har IKEA en jättebra möbel till det. Och de är helt suveräna de här till att ha skruvar i av olika slag. Ja. Och där har vi, nej. Och nu får Arvid Nilsson bra reklam av mig här. De är för långa. De blir bra. De blir jättebra. Här har jag fyra gamla pivåhjul med broms på. Som jag ska använda. Och jag tror att de här brickorna kompenserar. Ja, det gör de. Skitbra. Perfekt. Och en dyckertpistol, det kan jag också rekommendera. Oavsett om den går på batteri eller tryckluft så är det ett suveränt verktyg. Ja, de på batteri är betydligt tyngre. Det är de. Tryckluftsdrivna, de väger ju en fjärdedel nästan. De är jättelätta. Men man ska vara försiktig. Man ska vara jätteförsiktig. Man får aldrig lov att hålla fingret vid sidan om när man skjuter.
För en sån dykert, den kan gå ner och råkar den träffa en knast eller något hårt så kan den vända 360 grader och gå tillbaka igen. Och har du då fingret i närheten så går den ju rakt in. Så håll alltid fingrarna borta när du trycker på knappen. Då är det bara denna kvar. Men eftersom jag hade tänkt att ha fläkten här inne så kan jag inte stänga igen helt. Då är det bättre att ha en lucka här. Då skulle man ju kunna kapa denna i tre bitar. Sätta en liten bit ner, en liten bit uppe och så använda mittendelen som en dörr. Alternativt sätter man dit hela och sen kan man såga ut en lucka i den. Så får man ändå styrkan i att där är en ram då. Ja. Hur ska vi göra detta? Får vi ta och fundera över lite lunch. Det var gott. Det är mycket lättare att tänka när man får god mat i magen. Tycker i alla fall jag. Nu ska jag äta min hamburgare här och titta på mitt konstverk och komma på en bra lösning. Skål! Här har jag plockat fram fläkten jag tänkte använda och det är en kanalfläkt. Som är väldigt, väldigt tyst. Så den ska sitta här inne. På detta viset. Thank you.
Thank you.
Sådär, då ska taket på, sen börjar det bli klart där. Sådär, nu är min mobila lackbox färdig och jag är riktigt, riktigt nöjd. Resultatet blev så som jag hoppades på. Och här kan man nu hänga grejer och spraya dem. Man kan lägga det. Jag har utsug. Ja, fläkten kunde varit lite starkare, men den gör jobbet. Oavsett så använder man andningsmask eller skyddsmask när man sprayar. Det gör man ju. Men det mesta då åker ut där. Och sen kan jag då koppla den till mitt friskluftutsug. Som jag har på väggen. Men nu kan jag flytta den i hela garaget var jag vill. Det är jättebra. Och sen kan man ju även montera på en liten dörr som man kan ta av och sätta på. Eller man hänger gången så man kan vika dörren helt bak. Och så kan man ha en värmefläkt här inne. Är det då så att man vill att det ska torka snabbare? Ja, då sätter man på värme. Det är skitbra. Ja, hoppas jag har inspirerat er. Kanske ni börjar bygga en sån nästa helg eller redan i veckan. Vem vet? Det är bara att sätta igång. Tack ska ni ha för att ni tittar på min kanal. Så ses vi snart igen och till dess får ni ha det fantastiskt bra. Hej!